50 languages. 75. 75. Giving reasons. 1. Motivera något. 1. Motivera något. 1. Why aren't you coming? Varför kommer ni inte? Varför kommer ni inte? The weather is so bad. Vädret är så dåligt. Vädret är så dåligt. I am not coming because the weather is so bad. Jag kommer inte eftersom vädret är så dåligt. Jag kommer inte eftersom vädret är så dåligt. Why isn't he coming? Varför kommer han inte? Varför kommer han inte? He isn't invited. Han är inte inbjuden. Han är inte inbjuden. He isn't coming because he isn't invited. Han kommer inte eftersom han inte är bjuden. Han kommer inte eftersom han inte är bjuden. Why aren't you coming? Varför kommer du inte? Varför kommer du inte? I have no time. Jag har inte tid. Jag har inte tid. I am not coming because I have no time. Jag kommer inte eftersom jag inte har tid. Jag kommer inte eftersom jag inte har tid. Why don't you stay? Varför stannar du inte? Varför stannar du inte? I still have to work. Jag måste arbeta. Jag måste arbeta. I am not staying because I still have to work. Jag stannar inte eftersom jag måste arbeta. Jag stannar inte eftersom jag måste arbeta. Why are you going already? Varför går ni redan? Varför går ni redan? I am tired. Jag är trött. Jag är trött. I'm going because I'm tired. Jag går eftersom jag är trött. Jag går eftersom jag är trött. Why are you going already? Varför åker ni redan? Varför åker ni redan? It is already late. Det är redan sent. Det är redan sent. I'm going because it is already late. Jag åker för att det redan är sent. Jag åker för att det redan är sent.